se här. Blir det release här? Ska vi release den här fina hällen här? Flundra nummer 16 för dagen har behagat att kliva på här. Haft ett par sega dagar, men idag har vi fått revansch för det kan man säga. Åker runt och provar nya ställen. Och här har vi den. Predator Lease Tail. Ta ner den här på den här. En liten rackare. Topp idag är 131 centimeter. Så 124 och neråt. Ja, då ska vi se vad som har gått på här. Den häller flundra i alla fall. Jag tror den är hyfsad. Det är, här kommer den. 37:e disken idag. Dra åt helvete. Det är ju stört. Ja, det är det. Och det här är en rätt fin. Ja. Den är 30 plus. Ja.